Hej Rui. Hej Maja. Så kul att få prata med dig. Tack detsamma. Om nya boken. Nordiska kompaniet. Den står här, eller i alla fall vi yep. har en liten bild. Serien heter ju Stockholms pärlor och pärlorna är byggnaden i Stockholm. För man vet själv när man går på en gata och Stockholm är ju vacker. Och man vet när man går på en gata och man ser ju ett hus som man känner, man har varit i eller känner väl. Man tittar ju dit på ett helt annat sätt. För man vet hur det är på insidan. Och Stockholms pärlor kommer ju att handla om vissa utvalda byggnader. Och det finns ju väldigt många att välja på. Mm. Vad som har hänt där och vem som har jobbat där. Och i romanform. Mm. Så när man går på Stockholms gator sen ska man säga, åh, det är den känslan jag vill skapa. Så den första utspelar sig på Grand Hotel. Ja. Och nu är det alltså NK eller Nordiska kompaniet. Varför valde du just de platserna? Om vi börjar från början så är ju Grand var ju givet eftersom jag har jobbat på Grand. Och jag jobbade på Grand 82. Och blev fascinerad redan då av Wilhelmina Skog och hennes historia. Jag utgick ifrån att alla kände till den för den var så speciell. För Wilhelmina Skog är huvudkaraktären. Så hon är en riktig person också. Det var hon som tog över Grand Hotel 1902 som general eller hotellchef kan man säga. Hur som helst. När jag blev antagen av prins 2019 då frågade P. Prins mig och förutom Halleholm-serien, vad vill du skriva om? Och då sa jag att jag vill skriva en bok om Wilhelmina Skog i Grand Hotel. Så när Halleholm-serien blev klar, då sa ju min förläggare Kristoffer Holst, min förläggare på den tiden, är det inte nu du ska skriva din bok om Grand Hotel? Och varför inte, sa han, därefter tar andra byggnader jag likadant. Mm. Jag bygger upp till en serie. Mm. Och jag kände, och det kittlades. Mm. Så blev det ju. Ja. Så Wilhelmina Skog i första boken. Och vem är det vi får lära känna i den här? Vi får lära känna till Josef Sachs som byggde huset på Hamngatan. I alla fall, det var han som beställde huset. Det var ju en byggherre som heter Josef Norén som var ju byggherren som låg bakom. Men Josef Sachs är en helt annan karaktär. Han var... Jag har inte läst ett ont ord om Josef Sachs. Det har jag gjort om Wilhelmina. Hon var mer kontroversiell kan man säga. Men det är ju tack vare, anser jag, att hon var kvinna. Mm. Och det var män som skrev. Men Josef Sachs var ju en väldigt behaglig person. Mm. Om man tänker tillbaka och tittar på all material man har. Men samtidigt, förutöver den som var ju sann. Precis som i Grand Hotel så representerar kvinnogänget kvinnans situation. Och det är ju allting från de som jobbar på NK som inte riktigt har kanske råd att köpa så mycket från NK till societetens kvinnor. Och NK var väldigt speciell för dem. Det var ju tvättäkta varuhus som man hade ju i Berlin och i London framförallt och i USA och de hade kommit dit. Men det var där de härskade på ett sätt som man inte gjorde hemma. Där var det ju mannens revir. Kontoren var ju männens revir. Men NK var ju kvinnans revir. Där kunde hon välja själv. Där kunde hon möta sina väninnor. Där kunde hon få håret lagt. Där kunde hon skicka iväg ett paket till systerdottern i USA. Så det var hennes värld. Den här tiden är du ju inte ensam om att vara fascinerad av. Slutet 1800-tal, kanske början 1900-tal är populärt att skriva om. Vad är det som är så lockande? För egen del, jag läste Scandinavian Studies på Londons universitet i tidig 80-talet. Jag ställde den där. Och där fick vi skriva två kandidatuppsatser. Min ena handlade ju om Vilhelm Mobergs fyra böcker när de åker över till USA. Och min andra handlade om Stockholms utveckling från 1850 till 1914. Och det här var ju 1982. Jag började samla material för den uppsatsen. Londons universitet har den största skandinaviska bibliotek utanför Skandinavien. Men inte en rad om Stockholms utveckling. Mm-hmm. Så jag var tvungen att köpa in gamla böcker. Vilket jag gjorde gladligen och blev helt fast.
jag kunde tråka ut alla i min omgivning. Vet du vad den här gatan har hetat? Vet du vad det är? Och vet ni? Ja, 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 säger de till slut. Och den har suttit kvar. Så nu har jag en samling över 500 böcker om Stockholms historier. Eller gamla program från Operan eller Dramaten. Jag samlar in vad jag kommer över. Och så det intresset har alltid funnits. Att den är populär nu, det har jag ingen aning om varför. Nej. Men för mig är det en 40-årig intresse. Du är ju också, du brukar bli, eller beskrivas som svenskofil. Ja, stämmer. Och det där intresset går långt tillbaka. Ja. Berätta, hur började det? Jag vet inte. Det skulle kunna varit på grund av att jag växte upp i en by. Och våra scouter hade kontakt med scouterna i Värmland. Och det betyder då att... För du är från England. Jag är från England. Mm. Ja, vartannat år åkte antingen de till oss eller vi till dem. Så vi träffades vartannat år, men det var vart fjärde år. Precis som OS, det är ju sommar, vinter, sommar. Ja. Men i alla fall. Och det tyckte jag var intressant. Sen hade jag upptäckt Agneta Fältskog och var vansinnigt förtjust i hennes röst. Och samlade in hennes skivor som jag inte förstod alls. Och det måste jag ju göra någonting åt. Ja. Jag hade en min syster hade en väninna. Som älskade Queen. Och så hade Freddie Mercury släppt någonting på japanska. Som min systers kompis höll på att traggla sig igenom. Jag tänkte mig, kan hon det så kan jag väl. Ja just det, så det var musiken där. Ja, så det var ju det musiken. Men du har jobbat också med språk. Du gick från att vara copywriter i många år. Ja. Och sen så sadlade du om till författare. Ja. Ja. Vad var det som fick dig att ta det steget? Det är väldigt konkret. Jag fick lunginflammation. Och då ligger jag i sängen och tycker synd om mig själv. Men man scrollar ju, det klarar man ju alltid. Mm. Och så såg jag på Facebook, någon hade lagt ut någon liten bild. Där det står att när man dör så kommer man till sin skapare. Och då ska man komma tomhänt. För man har använt alla sina talanger och gåvor man har någonsin fått. Och jag ligger där och känner, men nej. Jag har inte skrivit min roman. Upp ur sängen, ner på trapporna och så säger jag till min man som hade precis kommit till mig, hunden. Jag vill inte fortsätta med Ferman, jag vill skriva min roman. Mm. Och så säger han, men gör det då. Och sen fick jag gå in till mina kollegor och säga, jag tänker backa ur. Jag vill skriva en roman. Och responsen var ju rätt rolig, för de sa, ja det var en tidsfråga. Ja, jag tänkte men precis fråga dig. Den hade legat där. Ja, det var en tidsfråga. Men vi driver företaget vidare. Så jag ägde ju den, men de drev den vidare då. Och jag backade ur. Och backa med gott samvete. Ja, och in Och ja. Och vi var jag ska äta middag med en av dem ikväll. Så att, ja. Alla nöjda och glada. Men sedan du blev författare och skriver om de här miljöerna, har du börjat se på Stockholm på ett annat sätt? Ja, definitivt. Jag kom på mig själv när jag skrev Grand. Jag stod faktiskt på Strandvägen och tittade längs Strandvägen. Och så inser jag ser den i svartvit. Och jag tänkte, men kom igen. Jag skakar lite grann på mig själv och tänker, nej, det här, nu börjar du bli miljöskadad. Mm. Men om jag vill så kan jag ju stå där och i princip se vilken gata i stadskärnan i svartvita hur det var då. Ja. Och det är ju också det är en fördel nu. Ja. Eller som jag gjorde igår, jag gick från Norrlandsgatan in på PK-huset och förbi den lilla snutten som inte är Smålandsgatan längre. Men på den tiden så gick man hela vägen upp till Regeringsgatan. Ja. Det kan man ju inte längre. Nej. Så jag ser ju hur det har varit och jag skulle önska att jag kunde gå tillbaka i tiden och se det på riktigt. Ja. Fast jag skulle inte vilja kanske dofta allting som doftade. Nej, och jag skulle absolut bo på Grand Hotel. Jag vill inte vara den stackaren som bodde med råttorna på Södermalm. Ja. Men det var ju ohyggligt intressant. Men det var ohyggligt intressant att se på London också på den tiden. Ja. Den här kannan måste jag fråga om. Ja. NK står det på den. Berätta lite. En släkting köpte den på Loppis för ett helt många år sedan. Och jag var så himla glad när hon gav. Jag visste inte de hade den. Men sen träffade vi dem för några månader sedan och så. Hörde du, mamma hade det här, vill ni ha den? Vill du ha den? Ja. Såklart. Jag var snudd för mållös för att säga ja tack. Och enligt det de har fått veta. Den kommer ju från NKs damskrädderi. Mm. Jag har ingen anledning att misstro det. Om det inte kommer från NKs damskrädderi, det måste ju komma från deras terum. Mm. Men hur som haver. Som figurerar i boken kan jag tänka mig. Nej, för jag hade skrivit boken när jag fick... Attans.
Det är exakt vad det jag sa. Det blir nästa bok. Ja, men att jag, att den här måste ju vara 100 år gammal. Ja. Och, det, och jag är bara så himla tacksam att jag får ha den. Så den har blivit en väldigt kär ekodel. Ja. Ja. Ja, det ska bli väldigt kul att få följa ditt författarskap. Och blir det fler i Stockholms pärlserien? Det blir minst två till. Ja. Det kan bli fler. Om man får ha lite hybris, jag skulle vilja lämna efter mig en serie så att de som kommer efter kan titta och tänka, och ha den här upplevelsen. Jag vet vad som har hänt där inne. Jag vet hur det ser ut där inne och allt det här. Så det blir minst två till. Jag har kontrakt på två till. Förmodligen blir det fler. Det ser vi verkligen fram emot. Tack så jättemycket för att du fick prata tack med själv, dig. Tack själv, tack för att jag fick prata med dig.